Vad är din högsta önskan i livet? Att bli professionell basketspelare. Vad är det bästa du vet? Basket. Vilken låt går på repeat just nu? Been Away av Brent Faiyaz. Vilken är din paradrätt? Pasta och köttbullar. Visa ditt bästa dance move. Om du fick ta med dig en sak till en öde ö, vad hade du valt? Eddie. Förstår. Vad är ditt motto i livet? Solen skiner imorgon också. Nej, inte alls Sverige. Har du någon förebild? Farsan. Vad är ditt bästa partytrick? Jag har inga partytrick.